That means I was. Jag känner igen dig. Oj! Fan! Toppspin var det där! Tjong! Fast du hade slått mer blod. Jag bara är en gång. Men en gång vet man ingen. Jo. Ja. Ja. Rätt snabbt. Du Lina. Va? Oh. Oj, förlåt. Kan jag inte hålla om mig imorgon? Den där I don't know.
han på vägen då nu? Andra står med bröder här. Vadå? Man måste ha tennis på banan. Det var ena tennis ska jag åtgärda på gruppspel. I gruppspel får använda ett joggingskål och andra står med bröder och mönster får inte använda. Jag tror inte att du har dem och det är en tenniskip. Nej, inte jag för. Klockan är 9. Nu kommer jag. Jag måste vinna sista bollen. Kan du gå snabbt en timme? Kulla! Hon kan vara där alltså. Den middag. Vad är det?